ska ringa till Jon, ungdomsjaktlaget där. Se om jag kan få in och skjuta den där inne. Jag står stilla på att om där vi. Ja, den hade varit riktigt stor. Jon att han har varit inne på den. Han trodde ju att han fortfarande hade älgarna ju. Ja. Men han kom dit och inte såg någonting. Sen såg han ett jävla schabrak där och honarna var ju för fan och tryckte på den. Han stod lite långt. Alltså, så är det en gris där uppe? Ja, det är en stor gris som ni kan få dra på sidan om ni vill. Ja. Mycket får du betraga att göra det. Ja, det är. Jag måste köra in. Ja. Lugn ner nu. Lever än i alla fall.